Du är död. Japp. Oh. Du sa för 5 minuter sedan att du inte var trött. Jag driver lite, alltså lite trött. Vart är vi på väg? Donken. Donken. Nu är vi Donken, Nacka, där står Alpstig. Han har fan inte mycket packning. Nej, lirare. Vilken lirare. Han var skitlig. Här har vi en konu. Men vad gör du? Kör ju fel. Nej. God morgon. God morgon. God morgon, mannen. Mår du bra eller? Ja, vi ska käka lite frukost. Hälsa på vår kompis Emily. Vi var på en liten tillställning igår. Och hon gick direkt därifrån hit och började jobba 6:00. Ska vi kolla hur mår? Ja, nu är 8:30. Så att nu ska vi se hur mår. Hallå. Vad får ni här? Vi käkar lite frulle. Alltså jag har varit vaken i 12 timmar. All right, sitter och käkar lite på Donken nu då. Lite frulle, som man säger innan. Klockan är så mycket som 08:43. Och vi ska hämta Emilia Hult. Vi ska skjutsa henne till det också. Klockan 9. Om en kvart. Och vi går bli sena. Vi kommer bli sena, så hej Emilia. Nu jävlar ska vi tanka. Full tank. Och ja, det blir intressant. Samen som upp i kalaset. Så det här kan bli skitkul. Oh! 881. Åh, den går! Åh, den går! Vilken jävla kar, för fan! Det här måste ju gå på steroider, alltså. Oh. Den här kan inte vara nätig, alltså. Nej, vad är det egentligen som sitter uppe till vänster om natten? Är det en liten spruta jag ser? Ja. Yo, yo! Hallå? Är det bra, eller? Ja, jag vet. Det är fint. Sobaya! Sobaya? Minns inte. Åh, oh, just det. Vad fan är det? Här. Oh! Nej, fin det blir. Jo, så bara sitter här och glassar lite i solen någonstans i Sverige. Vart är vi? Vart är vi? Lite efter Norrköping. Ja, mellan Norrköping och Linköping. Ja. Hulten är inne på Donken, inhandlar lite krubb. Theo ska pissa. Här kommer en fågel. Samen dricker Celsius. Ja. Vi är inte sponsrade. Nej. Göm loggan. Vi gömmer loggan. Sådär. Ja. Vi skulle vidare till Jönköping. Theo, vi får fan gasa på lite nu. Ja, det är 1,5. Står det legend på dina skor? Det står legend. Och vad står det här? Legend. Vad står här det på sitter dina... en legend. Det är dagens första subs. Nice. Grattis. Ska du till DO? Ja. Det är fan nice. Ja, det är riktigt nice. Hallå, jag såg ett klipp från när du var. Det är det enda jag får höra. Inte så här bara nice, grattis. Bara, jävlar vad lökig, vilken lökig. Jag såg inte det där inne. Du hoppsade på kameran alltså, bara. Du är en ledande min. Schyssta lökar. Ja. Man såg inte det där inne. Nej. Men jag innan gick upp på scenen, jag bara, ska sätta på mig jackan? För jag bara, har jag lökring? De bara, nej alltså, du har ingenting. Jag bara, jag känner mig inte lökig heller. Så jag bara, men fan vad nice. Men då, jag hade suttit så här i typ 3 timmar, du vet. Asvarmt där inne. Och liksom skjortan liksom så tight och så. Om nu undrar varför jag tog av mig här, det är för att den här är lökig som fan i ryggen. Och varför den är lökig? Det är för att den här jäveln som körde bilen, då har zoomat in. Nej. Fucking ryggvärme på skitlängen, så jag märker det inte typ. Sen efter ett tag märker jag. Nu är vi i den här borgen där man alltid måste dra innan man kommer till DreamHack. Kör då! Oj, den här kommer in. Alltså det går inte! Vänta. Men kör! Åh, stelt. Stelt. Han är gymmat liksom i 3 år och han kan inte komma upp för en jävla borg. Är det så här men där har du ett jävla hål. Vi sa bickorna går för. Nej, det suger. Det går inte. De har gjort så att det inte går alltså. Det är så här en bugg eller så här vad heter det? Har vi någon stege? Nej. Nu rullar vi mot drömhacket. Taggad. Taggad. Kör vi. Sobaya. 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 Säg det också. Hej, vi är framme. Vi är framme nu. Ja, det här är dunder alltså.
Ja, Leo har kört riktigt bra hit. Yes, yes. Det är säkert bakom ratten. Det är skönt att ha. Vi har kommit fram till hotellet. Det är sjukt fucking nice alltså. Jag vet inte, det är nog en sporthotell typ. Så det är skittrevligt. Så Samuel och Theo pissar, vi fick inte checka in i rummet nu. Men vi kan göra det snart. Så vi drar till DreamHack först. Bara droppa våra grejer här. Det här linnet är så jävla lakigt, alltså, just nu går jag... Ja, det var jag tog det är guldtypen 2.0 här, liksom. Ja. Nej men så... Jag går utan tröja nu. Sjukt lakigt. Ska vi ta en titt på det eller? Ja, och det är, jag försöker liksom löka av den. Sen när jag ska gå in på DreamHack precis innan, då ska jag sätta på mig den här. Hoppas att löken har försvunnit lite i alla fall. Sen är en t-shirt i väskan också ifall det skulle krisa liksom, ifall det verkligen inte går att ha den här. Men ja, så vi vänner oss. Det är dunder. Vi har redan träffat ett 50-tal subs. Vart lite ett fanmyte borta. Precis, så vi har redan haft fanmyten så vi tänker att vi struntar den där inne. Ja, det blir inget. Hey guys! I'm good, I'm good. Tja. Hej guys. Tja boys. Gorilla wear caps, han har den! Han har den! Nej! Är det du mannen? Det är ju fatt! Och mina blir boxer alltså. Inga problem, var det bra? Ja! Nej! Axboom! Vad händer? Tja man! Jag tänkte på det, ryggsäcken gömmer min lökfläck. Ja, värt, men lökfläcken blir värre. Ja, det var sant. Så när jag väl tar en rubbe, då blir det... Hallå! Jaha. Han bara drar eller? Jag följer jag skojar bara, hej. Stort fan. Hur är läget? Det är bra. Idag har vi... stream. Är det stream här? Live stream. Kör mig. Tja man. Det är kört kram. Det här är framtiden. Bra, kolla. Ja, det är bra. Tja. Nice. Det bra eller? Ja, det är bra. Gick det bra med resan? Just det, så ni är typ ute på sajt, en jävla borg. Ja, den måste man ju... Det är bra att stanna. Vad händer? Vad ska de lagga? Ja, det laggar när jag står här. Din bicka är för stor för collection. Ja, det är så. Vi måste ju kolla vad som händer med Samuel där och så. Han fick ju smyga före. Är du inbjuden hit eller? Kanske. Ja, fan vad trevligt. Men det här väger över det andra så vi spelar vi. Vi måste ta en snabb bild. Ja, vi måste ta en snabb bild. Men alla ska ju bara ta bilder med honom. Bickan till dig. Bickan. Här har vi den riktiga bickan. Här har vi den. Har Theodor en bicka? Jag har en bicka. Det är ändå en bra bicka. Nej, den är inte. Jag har varit och måste pumpa. Men det går i släkten. Det går i släkten, alltså. Bickan går i släkten. Nej. Åh, nära. Kolla vilken grav. En liten fanmeeting typ. De som köpte biljett i mitt namn fick vara här uppe. Vi kan visa. Ja, så sitta här och softa i en sån här VIP area, gratis käk, gratis dricka. Ja. Leva coola livet. Vi kan gå nu. Ja. Ja. Där är Axboom. Ja. En riktigt cool grabb. Men Gret, jag ska streama om typ en timme i streamingen. Men vi får inte checka in på vårt hotell än, så vi ska men vi får typ göra. Jo, snart. Men kvart får vi göra det, så vi ska då dit ta en dusch för jag är fett lucky och sen ska tillbaka till DO och streama. Så nu ska vi bara gå runt och typ träffa lite folk, så let's go! Som en sen blir det faktiskt sisten på hotellrummet. Jo! Jo! Okej. Vänta. Det är 2-1 show. Vad är det? Kom igen Sampe! Kom igen för fan! Tryck hela vägen, kom igen, du är klar. Skrik bara. Hela vägen, du klarar fan hur det är. Det gäller att trycka som fan, kom igen. Fan vad jag kladdar alltså. Ja. Seriösa, 17 bippar.
Hallå, kan du klicka något fiskar på den sidan? Ja, kolla i det. Okej. Se till. Okej, 3, 2, 1, nu! Nej! Vänta, vänta, jag har kämpat på henne. Ring Tony. Jag har stund, mannen. Jag har käkat så här. Men jag tar den då, tack. Oh. Oj! Nej, dubbel säng. Pax för den längst in i hörnet, alltså. Va? Min, what the fuck? Nej, vad? Nej, men fan, fel håll. Nu ska vi dra och streama. Let's go. Vi är på väg till DreamHack nu. Och jag ska streama. Jag ska streama. Vad är klockan? Jag ska streama för en minut sen. Ja, Samuel och hans tjej. Nu går vi. Samuel och tider är det värsta som finns. Sluta, säger jag. Alltså, Theodor, du är ju hans brorsa och jag är hans vän, alltså. Ja, att leva med det där, det är... Ja, stackars känns att ska leva med Samuel resten av livet, med tider, alltså. Nej, du är trevlig annars, men alltså. Tiderna. Tja, mannen. Tja, alltså du, ja, det tog jävla tid, alltså. Men efter mycket om och men så kom vi in på Twitch. Min streamingnyckel, ja. Den var hemma. Nu är det i alla fall jävligt mycket folk här. Det är jävligt viktigt. Jävligt! Bra, den där borta. Oj, fokus, fan. Amen. Fy fan, vad gott. Mick på, mick på. Mick på, alltid på. Mm. Du ser ut som så gamers av, det är helt sjukt. Mm. Får in bickan där. Okej. Ja, har du något att säga? Hur gott var det? Ja, det gott. Alltså, fan. Åh. Okej, vi har streamat nu i 4 timmar. Det tog en timme att komma igång, men alltså... Va? Ja, vad sa jag? Ja, men det tog en timme att komma igång. Okej, 3 då. Jag vill tacka som fan för donationer, och speciellt de här. Jag vet inte hur många Nokos var här, men vad kan det vara? 10-15 stycken. Ja, tack som fan. Och det är alla de smakerna jag tycker om också. Det är så här tropical, persic och caribbean. Ja. Så det är tack som fan verkligen. Det är fett kul och fett roligt. Och schysst som fan. Ja, men stream gick bra. Stream gick fett bra. Vi är uppe i 1000 viewers. Hade caseöppning. Citrus fick kniv. Faller fick kniv. Ja, Citrus, kniv. Och vad känner du? Det är fett nice. Fett det är nice. Liksom, det är liksom min grej. Jag måste få en kniv. Få ta kniv så... Bim. Ja. Fick jag kniv? Nej. Har jag fått en kniv någon gång? Nej. Men jag öppnade... Falle, vad tycker du om kniven? Det var ju planerat sen innan, så det är så här. Ja. Det är nice, nice. Det är Falle och Gabe, alltså de är nära. Nej, men det är nice, nice. Nej, nice, det är under. Falle har också fått lite grejer. Jävla massor på. Ja, bra med donationer. Nej, ska vi röra på oss nu? Nu är på oss.